Tjena allesammans, välkomna till FFs stretchiga video. Nej, inte mer längre, han sa att den hade vi fixat. Lite stretchy Minecraft, stretchy stretch. FF? Oh, det är jag god. Är vi? Ja. Fint. Vad är det? Vad är det? Åh, oh, det är en krabba i vattnet. Vad är som? FF? FF? Viago? FF är mutad. Jag är mutad. Alltså du är fan dum. Alltså du är så jävla dum. Så, varsågod FF, där fick du content. Bra. Bra jobbat där tillsammans. Du skyller mig 150 kronor. Ja, hejdå. Ja. Nu kommer vi tillbaka. Alltid för content, vad fan. Fan, jag sa ju redan planerat i förväg att hon skulle döda alla katter. Och ja, vi skulle låta oss där och allt det där. Är det här någon exposing eller vadå? Va? Nej. Nej. Du spelar inte in där va? Nej, det gör jag inte. Nej, men då så. Nej. Nej, vad bra. Jag var ganska tåligt filmat av dig. FN och fan. Det här är så gulligt. Screenshot med dig. Oh my god. Här, här. Jag får ta screenshot med dig. Inte med dig, jag pratar med Saga. Eller vill du ta bild med mig? Ja. Ja, men ta bild med mig, det är cool. Oj, så du är med i mina videor ju. Du är ju favoriten i mina videor, hört. Exakt. Ja, vad kollar vi på? Vet ni vad det sämsta är? Ungdom, FF som bygger trä. Jävla skitunga alltså.